Vintern är på gång nu. Ja. Hur känns det? Härligt. Härligt. Ja, jag gillar vintern när den är vit. Men inte när den är blaskig och smutsig och så. Jag vill ha en vit vinter, då tycker jag om det. Ja, det är snart vinter i Sverige. Jag tycker att vintern här kan vara väldigt, väldigt jobbig. Och på vissa ställen i Sverige så kan det vara mörkt i 24 timmar om dygnet. Det är hela dagen. Och många har lätt till att hamna i vinterdepression eller vintertrötthet. Och många slutar socialisera sig. Det är inte så nice. Så jag ska ta reda på hur man klarar av vintern i Sverige på bästa sätt. Vad tycker du om vädret här i Sverige? Vädret? Just nu vid tillfälle så är det ganska skönt. Just nu är det nice. Just nu är det skönt. Men om jag tänker, nu är det ändå på väg att bli vinter. Ja, det är det som är dåligt. Minus 30, bilarna startar inte, halka överallt, döda träd. Döda träd? Jag är inte redo. Du är inte redo? Nej. Inte? Jag vill åka bort till solen. Jag kanske åker till Florida. Till Florida? Lika bra. När ska du dra då? Det är typ november, så det är precis när det blir rent helvete här. Och när kommer man tillbaka då? Aldrig. Jag tycker att det känns jobbigt att mörkret ska börja vid 3 snart. Ja. Ja. Dagen kan kännas kort, fast den är ju lika lång. Men ja, det blir som en kortare dag helt enkelt. Mörkret är tråkigt. Vad är det jobbiga med mörkret? Man ser inget. Ju Inget. äldre man blir, desto mindre ser man. Jag tycker det är mysigt. Jag är inte riktigt av samma åsikt. Jag tycker när man går ut är det jobbigt med mörkret i trafiken och så. Men inomhus när man får tända ljus, och det är en mysfaktor. Det är verkligen. Ja. Men man kan vända på det negativa. Att det liksom blir lite trevligt kanske. Att vara hemma och ta det lugnt. Hur njuter du av solen? Promenad. Ja, försöker gå varje dag en promenad när det är ljust ute, om jag har den möjligheten. Mm. Där är den. Aj, aj, aj. Det gäller att catcha solen när man hittar den. Men har ni något tips på hur man typ tar sig igenom vintern? För många tycker det är väldigt jobbigt med mörkret. Man tänker på sommaren. Man tänker på sommaren. Man väntar. Man väntar. Det funkar också. Men okej, längta till värmen. Och åka till värmen. Åka till värmen. Många tycker att det här är fint. De här höstfärgerna och höstlöven. Men för mig är det ganska sorgligt och tragiskt att se att liksom vintern är på gång och mörkret är på väg. Fan, är det inte lite mörkt? Kan man höja lite ljusstyrkan? Sådär, tack. Torbjörn, ja? Jag vill fråga dig. Du har ju koll på det här med vintern och mörkret. Vad är din känsla inför det som är på väg nu? Ja, det är väl rätt trevligt med lite mörker. Men det är inte alla som tycker det. Varför tror du så många mår så dåligt under vinterhalvåret? Vad kan det bero på? Ja, det beror framförallt på att människan är ett ljusberoende djur och vi behöver ljuset för att pigga upp oss. Så att är det mörkt så blir människor slöa och nedvarvade i hjärnan. Kroppen känner att den vill inte vara vaken i alla fall. Den vill kanske bara krypa ner i en säng och dra täcket över sig. Hur kan man motverka det? Har du tips på hur man inte är trött hela tiden? Man kan väl säga att man ska exponera sig för mycket ljus. Så att ett sätt är att vrida upp de ljusmöjligheter man har där hemma. Sen finns ju möjligheten att använda behandlingslampor. Depression ökar i samband med mörker.
Ett annat sätt är att vara ute i ljuset så mycket som möjligt. Så man kan väl säga att ljus och motion, faktum är att choklad också piggar upp. Det finns ju, och kaffe naturligtvis. Vad intressant. Ser du fram emot vintern? Nej. Inte? Nej. Det är bara något man måste klara av kanske. Ja, det är ju bara att acceptera för att det kan ju inte ändra på vädret. Det är inte så mycket man kan göra åt det, utan det är bara att leva med det. Det känns som att många i Sverige har den inställningen att man bara accepterar att solen, den kommer inte på några månader och om typ ett halvår så blir det sommar. Men vintern kommer vara jobbig. Har ni något tips på så här, hur man klarar av just mörkret i Sverige? Lock in. Lock in? Ja. Vad menar du? Lock in på något. Om det är skola, gymmet, jobb, bara satsa. Fokusera bara, hitta din grej. Exakt. Nej, men hitta på något bara med kompisar. Försöka liksom inte vara för uttråkad. Då blir det ju att mörkret blir större. Både inombords och i miljön. Bjud på fika hemma, träna eller gå och bada inomhus är kul också. Det kan man göra. Simhallarna. Soppor. Sätt på lite ljus, ta på dig morgonrockar, laga mat tillsammans, get romantic, you know what I'm saying. Men om man inte har någon att mysa med, då blir man bara ensam hemma. Om dig själv. Du måste älska dig själv innan du älskar någon annan ändå. Så. That's right. Mindset, det är mindset, mindset. but Solen också- kommer tillbaka. Alltså. Yeah. Man är aldrig för gammal för varm choklad. Jag tycker ändå vi har fått jättebra tips på hur man klarar vintern. Jag tänker så här att vintern kommer och antingen tar vintern dig eller så tar du vintern. Och jag ska i år försöka ta vintern och genom att till exempel vara ute mer. Det ska jag göra. Jag hoppas ni också fått några tips som ni kan ta med er. Och lycka till. Hoppas det går bra. Ses. Och jag kommer aldrig ändra mig. Aldrig, aldrig, aldrig. Kommer aldrig känna så här för någon annan.